Amen. Varsågoda och sitt ner. På morgonen här, precis innan jag skulle åka till kyrkan, så det sista jag gör innan jag går hemifrån, i princip innan jag drar på mig kavajen, det är att knyta slipsen. Och då skulle jag stänga skjortan, och då händer det här förargliga att det är lite trångt, så pop, går knappen. Och jag tänker, vad ska jag göra nu? Ska jag stryka en ny skjorta? Ja, jag hinner, men det blir stressigt. Och jag tycker inte om att stressa när jag ska predika. Jag tänker, jag knyter slipsen och hoppas att den håller ihop skjortan. Så nu vet ni vad det är som händer. Om det börjar hända någonting här uppe så funkar inte det. Så kan det vara. Hörrni, nu ska vi be innan vi går in i det som är dagens predikan. Herre Jesus, jag tackar dig för att vi får samlas idag till att fira gudstjänst. Och vi får göra det i tro på dig. Du är vår frälsare, du är vår Herre. Och jag tackar dig att när vi möts som ditt folk så är du också mitt ibland oss. Tack att du är här just nu för att möta oss och tala till oss. Och jag vill särskilt be för den människa som har kommit hit idag med ett särskilt behov på något sätt i sitt liv. Av din hjälp, av hopp. Av befrielse, upprättelse, helande eller vad det än är man kommer för behov. Jag ber att din här gudstjänsten ska du möta den personen på ett särskilt sätt. Och tala till den människans liv på ett särskilt sätt. Herre, jag ber också om hjälp nu att dela de tankar jag har på mitt hjärta så att det blir rätt. Jag ber helige ande, hjälp mig att säga rätt saker på rätt sätt. Men jag ber framförallt att du ska tala till var och en av oss i våra tankar, i våra hjärtan. Vad du har för ärende genom ditt ord till oss personligen var och en idag. Så jag lägger nu den här stunden i dina händer, Herre, och ber att du ska vara med och ber om din hjälp. I Jesu namn. Amen. Amen. Jag och Anna var på ett barnhem i Nairobi. Vi skulle få möta vår dotter för första gången. Våra barn är adopterade, för er som inte vet det. Vi skulle få möta vår dotter för första gången. Och vi står utanför, de har som en lekplats utanför barnhemmet eller på tomten, gården. Och vi står där och väntar på att de ska komma och möta upp oss och hämta oss till vår dotter. Helt plötsligt kommer det fram en liten pojke till mig. Jag skulle tro att han är 3 år, jag vet inte. Kastar sig runt mina ben. Och så tittar han upp på mig med vädjan i blicken. Och så säger han, Daddy? Och jag förstår ju att bakom den här frågan så ligger ju en önskan, en längtan. Kan inte du bli min pappa? Och det där, det tar liksom tag i mitt hjärta. En sån här ögonblick som man aldrig kan kasta ifrån sig. Jag har ingen aning om vad som hände med den pojken sen. Hur hans liv ser ut idag. Jag har ingen aning. Jag vet inte vad han heter. Jag vet ingenting. Men det tog verkligen tag i mig. Och man förstår i de här ögonblicken att den här världen ser inte riktigt ut som den borde göra. Några månader senare så är vi på den 12 december 2009. Den har jag berättat om ett par gånger tidigare, men jag tar det igen. Och vi gör, Anna och jag, vårt första besök i Kibera som är Nairobis största slumområde. Och första gången man möter den här typen av slum, det är också väldigt, väldigt speciellt. Fattigdomen som liksom slår emot den. När man vandrar ner i det här området, det finns ingen stadsplanering. Folk har bara byggt liksom, det är ett gytter av små hyddor, skjul typ. Som sitter ihop med varandra och man kryssar ner genom det här. Massor med människor, fattigt, stanken. Det är inte alltid lika, men vissa dagar så kan det vara en oerhört stank som vilar över det här området. Det är en lukt som en blandning av ruttnande sopor och mänsklig avföring. Och det beror på att det finns ingen sophantering. Man dumpar skräpet ute på gatan eller ute i gränden eller försöker elda det möjligtvis. Toaletterna är oftast utedass variant och det finns för få, så är det inte ovanligt att människor gör sina behov i gränderna. Så marken man går på, det är någon slags blandning av jord, ruttnade sopor och avföring.
Och så får vi möta ett antal kvinnor som berättar sin livshistoria. Alla livsöden var sånt som verkligen tar tag. Dagen efter så ska vi, och är det Lucia, 13 december 2009. Och svenska ambassadören har bjudit in alla svenskar i Nairobi till Lucia-firande på ambassadörens residens. 200 gäster dök upp ungefär. Inga problem att få plats med alla dessa 200 hemma hos henne. Och när vi åkte dit till det här området så åkte vi igenom ett av Nairobis lyxigaste områden. För precis som det finns slum och fattigdom så finns det oerhört lyx där. Och det märkliga är då, alltså ambassadörens residens som är jättefin lyxvilla, som utan problem kan svälja 200 gäster, är ändå en av de mindre bostäderna där. Och när vi åker därifrån i våran taxi så säger jag till Anna att nu känns det som att vi har stirrat djävulen i vitögat. Det vi var med om igår och det vi var med om idag. De här kontrasterna, den här världen, det är någonting som är totalt fel. Och att den här världen inte ser ut som den borde göra, det blir ju tydligt när man blickar ut på hur världen fungerar. Med krig, med svält, med förtryck, med miljö- och klimatförstöring. Och tittar vi bara på det här med klimatet till exempel, så ser vi ju idag hur vissa områden, exempelvis östra Afrika, är drabbade av den värsta torkan på, som man är, ja, jag vet inte om det, men vi har något exempel på någon värre period. Jag vet inte om du vet, Andreas. Men det här är en oerhört svår situation. Samtidigt som vi har skyfall som förstör i Pakistan och andra delar. Det är någonting som är helt snett i hela systemet. Och alla prognoser säger att det här kommer bara bli värre. Och i det här kan man ställa sig frågan, finns det överhuvudtaget hopp för vår värld, för vår mänsklighet? Finns det något ljus att klamra fast sig fast vid? Uppenbarelseboken kapitel 21, vers 1 säger så här. Och jag såg en ny himmel och en ny jord. Den första himlen och den första jorden var borta och havet fanns inte mer. En ny himmel och en ny jord. Kärnan i det kristna budskapet, det som vi som kyrka satt och förkunna, det är att det finns hopp. Därför att den här världsordningen med allt det som är fel och svajigt, den kommer inte att bestå för alltid. En dag kommer Gud att ge oss en ny himmel och en ny jord. Sen så diskuterar teologerna om är det en, så att säga, reparerad variant av den värld vi har idag? Kommer Gud liksom att hela den skapelse som finns så att det blir som man har tänkt från början? Eller kommer Gud liksom göra ett helt nytt universum som vi ska få leva vidare i? Det där debatterar teologerna. Och ärligt talat tycker jag att den frågan är fullständigt ointressant. Det viktiga är ju på något sätt att det blir något nytt. Att den här ordningen kommer att gå under. Det vi ser idag, det är inte det som kommer bestå för alltid. Vi ska få gå in i någonting annat. Det är ju poängen. Om det sen råkar vara i den här världen eller i något annat universum som Gud omskapar än sen. Och det som är så fantastiskt är att vi som tror på Jesus Kristus, oavsett vi lever den dagen när Jesus kommer tillbaka och det här ska ske, eller vi har hunnit dö i tron på Kristus, oavsett vad, så har vi Bibelns löften att vi ska få vara med. De som lever i tron på Jesus när det här kommer, de får vara med. De som har dött i tron på Kristus ska återuppstå och få vara med. Och idag så tänkte jag att vi skulle studera den nya världen som Gud ska ge oss. Det vi ska få vara med i en dag. Dagens predikan kommer handla om det här och det kommer bli ett studium av Uppenbarelseboken 21 och 22. Och jag vill säga det här redan från början. Om vi sätter vår tro till Jesus Kristus i det här livet, har vi Guds löften. Vi ska få vara med. Så häng med nu i den här beskrivningen och tänk i ditt huvud, jag ska vara med. Vers 2.
Och jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, komma ner från himlen från Gud, redo som en brud som är smyckad för sin man. I den här nya världen finns också det nya Jerusalem. Och jag kommer återkomma så småningom till mer, för den här staden beskrivs ganska mycket och det finns en stark symbolik i det, hur den beskrivs. Och det kommer vi återkomma till strax, men jag vill säga någonting om själva symbolen, det nya Jerusalem. Därför att för Israel så var Jerusalem en oerhört stark symbol. Det var för det första rikets huvudstad. Det var därifrån riket styrdes. Det var där David hade sin tron och kungarna efter honom. Det var därifrån makten utgick. I Jerusalem fanns också templet. Platsen dit man gick för att få försoning. Platsen dit man gick för att möta Gud. Framförallt platsen som var på något sätt en symbol för Guds närvaro i den här världen. Det var i templet som Gud bodde i den här världen. Och det var stod i Jerusalem. Jerusalem var också bilden av trygghet. I orostider var det till Jerusalem man flydde. Och det är lite intressant att från det att David intar Jerusalem till dess att då till sist babylonierna intar Jerusalem. Men under hela den här perioden på nästan 500 år så faller aldrig Jerusalem i fiendens händer. Vid ett tillfälle är hela riket ockuperat under Hiskias tid. Men Jerusalem faller inte. När till sist babylonierna intar Jerusalem så är det ett direkt resultat av att Gud på grund av folkets synd har valt att lämna Jerusalem. Guds härlighet flyttar ut från templet, läser vi om Hesekiel, innan det faller. Men fram till dess så var Jerusalem tryggheten, platsen dit man kunde fly i orostider och vara trygg. Jerusalem var också en bild av civilisation, av högkultur. Också en symbol för den israeliska hela liksom, nationsbildningen. Och är i någon mening så idag också. Så det är en oerhört stark symbol. Och jag tänker att allt det här, det behöver vi ha med oss när vi ska tolka vad handlar den här texten egentligen om? Det nya Jerusalem. Och jag tänker så här, kanske är det så att det nya Jerusalem vi läser om här är en faktisk stad i den omskapade världen. Kanske är det så. Att det är en huvudstad där Jesus regerar i det här riket. Men jag tror inte att det är själva huvudpoängen med den här texten. Framför allt så är det här en bild som är laddad med oerhört stark symbolik. Jerusalem står för Guds närvaro i den här världen. Den står för Jesus styre. Den står för en ny världsordning. Av fred, frihet och trygghet för alla. Det är vad liksom det här Jerusalem representerar. Och vi kommer komma tillbaka till det om en liten stund och säga mer om det. Men jag vill börja där. Vi läser vidare vers 3 och 4. Och jag hörde en stark röst från tronen. Se, nu står Guds boning bland människorna. Han ska bo hos dem och det ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Ingen sorg, ingen gråt och ingen plåga. För det som förr var är borta. Här läser vi om hur Guds boning står bland människorna. Han ska bo hos dem och Gud själv ska vara hos dem, läser vi. I en bild av Guds närvaro. På ett sätt som är, men vi tror att Gud är närvarande också idag i sin skapelse. Han är närvarande här och nu genom sin ande. Men det är ändå någonting som skiljer den närvaro som Gud har här och nu med hur det var när vi läser om Adam och Eva i lustgården innan syndafallet. För då har de en väldigt påtaglig och konkret gemenskap med Gud. Hur Gud vandrar med dem. Och här beskrivs det som att det här liksom kommer tillbaka. Gud är med dem. Gud bor hos dem. Påtagligt. Det finns en nära, tajt relation mellan människorna och Gud själv. Och så läser vi det här
formuleringarna som jag älskar. Det står att Gud själv ska torka alla tårar från deras ögon. Jag tycker det är vackert. Idag gråter vi ibland. Vi går igenom perioder av sorg, förtvivlan, hopplöshet. Men det kommer en dag när Gud själv ska torka alla tårar från våra ögon. Döden ska inte finnas mer. Alltså tänk er den tillvaro. Döden ska inte finnas mer. Ingen kommer att dö. Ingen kommer att ta ifrån oss. Vi får leva för alltid. Ingen sorg, ingen gråt och ingen plåga. Och det är en bild av en fullkomlig värld. Där allt är perfekt. Finns ingen plåga, finns ingenting som kan liksom vara negativt och nedbrytande och förstöra för oss. Allt är bara bra. Och när man säger det, då är det kanske någon ibland som säger, men blir det inte långtråkigt till sist? Är det inte en poäng i att ibland är lite trist och jobbigt för att man ska uppskatta det som är bra, det som är? Men vet du, långtråkigt är ju en negativ känsla. Och det kan inte finnas några negativa känslor. Så det kan inte bli långtråkigt. Det är så bra att det aldrig kan bli långtråkigt att det alltid är bra. Hänger ni med på bilden? Alltså det här är vad som väntar oss. Det här är vad som ligger framför. Vi läser vidare från vers 5. Nu ska jag då ta fram mina glasögon när jag läser lite längre stycken. Han som satt på tronen sa, se, jag gör allting nytt. Och han sa, skriv, för dessa ord är trovärdiga och sanna. Sedan sa han till mig, det har skett, jag är A och O, begynnelsen och änden. Och den som törstar ska jag fritt ge ur källan med livets vatten. Den som segrar ska få detta i arv, och jag ska vara hans Gud och han ska vara min son. Men det fega, det otroende och det skändliga, mördarna och det sexuellt omoraliska, okkultisterna, avgudadyrkarna och alla lögnare, det ska få sin del i sjön som brinner av eld och svavel. Detta är den andra döden. Igen så ser vi här hur Gud säger, jag gör allting nytt. Tillbaka till det, någonting nytt. Den här ordningen med sin ofullkomlighet, den kommer att förgå. Gud ska göra allting nytt. Och så säger han, jag är A och O, begynnelsen och änden. Det är ju ett budskap som talar om att Gud är den som har den yttersta kontrollen över den här världens historia. Men i den här historien så händer det saker, och idag kan vi uppleva hur stora världshärskare kan verka mäktiga och så vidare och göra vad de vill. Men den här världen började med Gud. Han fanns innan universum, innan tiden och rummet. Han sa, i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Han fanns före allt. Han är orsaken till att den här världen finns. Och allting får sin fulländring i Gud. I hur han omskapar världen. Han är början och slutet. Han har kontroll över världshistorien. Han har det i sin hand. Sen läser vi i vers 8 om att tyvärr inte alla människor kommer få vara med. Och jag ska återkomma till det lite kort på slutet och säga någonting om det. Med det vi kallar för den dubbla utgången. Jag kommer till det precis på slutet lite grann. Men nu tänker jag att nu ska vi då fördjupa oss lite mer i den här beskrivningen av det nya Jerusalem. För en hel del av kapitel 21 och 22 ägnas åt det. Och det är också en beskrivning av det eviga livet. För det är mycket symbolspråk. Från vers 10. Och han förde mig i anden upp på ett stort och högt berg. Och visade mig den heliga staden Jerusalem som kom ner från himlen från Gud. Den hade Guds härlighet. Dess strålglans var som den dyrbaraste ädelsten. Som kristallklar jaspis. Staden hade en stor och hög mur med 12 portar. Och vid portarna fanns 12 änglar. Där var också namn skrivna, namnen på Israels barns 12 stammar. I öster fanns 3 portar, i norr 3 portar, i söder 3 portar och i väster 3 portar. Stadsmuren hade 12 grundstenar och på dem stod de 12 namnen på lammets 12 apostlar.
Här läser vi först om stadens strålglans. Så var som den dyrbaraste ädelsten, kristallklar jaspis. Och det här är ju en bild av liksom hur fantastisk tillvaron kommer vara. Och den här bilden utvecklas i de kommande verserna sen. Vi kommer att hoppa lite grann alldeles strax. För sen kommer en utveckling. Men där beskrivs hur staden är byggd av guld. Med gator av guld. Smyckad med diamanter och ädelstenar. Där dörrar och portar är gjorda av enorma pärlor. Och allt det här, det är ju en bild av hur fantastisk tillvaron ska bli. Det kommer vara så bra att det som vi idag anser är det mest dyrbara av allt kan vi använda som byggmaterial. Guld, det gör vi gatsten av. Är ni med? Tänk er en pärla som är så stor att man skulle kunna göra en port av den. Vad skulle den vara värd idag? Den gör vi just en port av. Alltså. Det är så fantastiskt där att det vi anser vara mest värdefullt idag, det använder vi som byggmaterial. Sen läser vi att på portarna så är namnet på Israels 12 stammar skrivna. Och på grundstenarna namnet på Lammets 12 apostlar. Och det här skulle man kunna fördjupa sig mycket med. Det har vi inte tid med. Det är ganska intressant. Vad betyder det här? Men bara lite kort så handlar det här om en bild på hur det gamla förbundet och det nya hänger samman. Guds rike innehåller i någon mening både det historiska Israel och Jesu församling. Alltså, Jerusalem är ju en bild på Guds rike och Guds folk. Jerusalem, det är Guds närvaro. Gud var närvarande genom först i templet i Jerusalem på det gamla förbundets tid. Nu genom sin församling som är Jesu kropp. Jerusalem var ju som staden där kungen styrde ifrån. Den plats där liksom Guds rike råder. Det nya Jerusalem, det är en bild på Guds rike. Där Gud styr, där Gud är närvarande. Och då är det så att Guds folk i någon mening, det är ju alla som har satt sin tro på honom. Från liksom Noah och Abraham och de människor som fanns. För det kan man ana i gamla testamentet att det var inte bara Abraham. Det fanns andra som trodde på Gud också i Abrahams tid. Så småningom fram genom Israels folk som blev Guds folk i den här världen. Till församlingen idag som är Kristi kropp i den här världen idag. Summan av allt detta är på något sätt Guds rike. Och allt detta ryms i den nya staden, den nya Jerusalem. Vi fortsätter från vers 22. Så nu gör vi ett litet hopp och så fortsätter vi vers 22. Något tempel såg jag inte i staden, för Herren Gud är allsmäktig och Lammet är dess tempel. Staden behöver inte sol eller måne för att få ljus, för Guds härlighet lyser upp den och dess lampa är Lammet. Och folken ska vandra i dess ljus och jordens kungar föra in sin härlighet i den. Dess portar ska aldrig stängas om dagen. Natt ska inte finnas där. Och folkens härlighet och ära ska föras in i staden. Aldrig ska något orent komma in i den. Och inte heller den som ägnar sig åt skändlighet och lögn, utan bara det som är skrivna i livets bok som tillhör Lammet. Här läser vi att det finns en stor skillnad mellan det gamla Jerusalem och det nya. För i det nya Jerusalem finns det inget tempel. Alltså det behövs inte en särskild plats dit man går och offrar längre. Jesus gjorde ju det slutliga offret på korset. Så offertjänsten behövs inte. Behövs inte heller en särskild byggnad eller plats dit man går för att möta Gud. För Gud är ju närvarande över liksom hela tiden, överallt. Så det behövs inget tempel. Sen tycker jag det är så intressant att det står att det behövs ingen sol eller måne, för det blir aldrig någon natt. Guds ljus lyser. Och jag tänker att det kanske är så att ett helt nytt universum som vi pratar om med helt andra naturlagar. Där det inte behövs någon sol eller måne. Det är möjligt att det är så. Men jag tänker att det finns ett djupare budskap i det här. Där mörker
på något sätt är ju en bild, inte bara på det fysiska mörkret som blir när det blir natt om man inte ser något, utan vi talar ju om på något sätt att man kan uppleva mörker i sitt liv eller mörker i den här världen. Men i den nyskapade, omskapade världen så finns det inget mörker. Finns inget mörker. Amen! Inget mörker på det personliga planet längre. Inget mörker i världen längre. För Guds ljus utplånar allt mörker. Sen kommer igen det här då i vers 7 som jag ska återkomma till på slutet. Att tyvärr, alla får inte komma in i den här stan. Alla blir inte med. Vi hoppar fram till kapitel 22. Och så läser vi den första versen. Och han visar mig en flod med livets vatten, klar som kristall, som går ut från Guds och lammets tron. Floden med livets vatten. Jesus talar ju om den heliga ande som en källa av levande vatten som ska finnas hos den som tror på honom. Och idag så kan vi få en källa av på något sätt liv, av den heliga andes liv inom oss. Som släcker på något sätt själens törst. Men i den nyskapade världen, då talar vi inte bara om en källa. Då talar vi om en mäktig flod av livets vatten som liksom väller fram. Jag tycker det är en fantastisk bild. En bild av liv. Liv rent fysiskt, men också liv för hela varelsen, för hela skapelsen. Och det finns andra faktiskt bibeltexter. Det här är en bild. Mycket av bildspråket i Uppenbarelseboken är hämtat från Gamla testamentet. Och den här bilden återkommer. Hur det, från det nya Jerusalem ska flöda floder av levande vatten. I Zakaria, det är lite festligt. I min läsplan idag så läste jag om exakt det här i morse. Från Zakaria där det står hur en flod flödar ut åt liksom både öster och väster från Jerusalem. Av levande vatten som livar upp. Liksom. Det är fantastiskt. Det som idag vi får smaka lite grann. En liten källa som pålar. Det är friskt, det är härligt, det är gott. Det är underbart att den är där. Den släcker själens törst. Men där är det inte bara en liten källa. Det är en flod som väller fram. Vi fortsätter i vers 2. Mitt på stadens gata, på båda sidor av floden, står livets träd. Det bär frukt 12 gånger varje månad. Varje månad ger det sin frukt och trädets löv ger läkedom åt folken. Vi har livets flod och så har vi livets träd. Och det är ju lite intressant för den här bilden med livets träd, den är ju hämtad från skapelsen. I Edens lustgård som vi läser om i kapitel 2 i första Mosebok så finns ju kunskapens träd som de inte fick äta av. Men där fanns också livets träd. Och så står det att de hade uppenbart inte ätit av det trädet än, utan de hann liksom falla för synden först och åt av kunskapens träd. Men det står om det här livets träd, ja men äter de det, då kommer de leva för alltid. Och nu återupptas den här bilden av livets träd. Det är en bild av evigt liv. Men det sägs också om livets träd att den bär frukt 12 gånger. Och det här tycker jag är lite intressant. Varje månad står det. Hemma på vår tomt har vi ett äppelträd. Det är så här som bär senfrukt. Så att någonstans i september, oktober så är de här äpplena mogna. Och då är det så att det börjar ju på försommaren med lite blommor. Och så småningom blir det så här små kart. De går inte att äta. Man måste vänta, så småningom så går det att äta dem, men de är inte så goda. Men sen kommer de här några veckorna när äpplena är mogna. Och man kan äta dem. Och de är jättegoda, men så faller de. Och tar man inte hand om dem, då förstörs de ganska fort. Så det här äppelträdet ger oss gott om frukt i ungefär en månads tid. Men resten av året, ingenting. Och det är en bild av vår värld idag, ska jag säga, på många sätt. I vissa delar av världen har vi överflöd. I andra delar råder det svält. Vissa människor har mer än de behöver. Andra får kämpa för att klara sig. Under vissa perioder så går det bra.
Under andra perioder så är det tuffare omständigheter. Det är ju en bild av den här världen idag. Men i evigheten står livets träd som bär frukt 12 gånger varje månad. Det är ju en bild på att det finns i överflöd så det räcker till alla, alltid. Hänger ni med på det? Det finns för alla, alltid. Ett i överflöd. Och så läser vi om bladen att de ger läkedom. En bild på att det finns ingen sjukdom. Men det står att de ger läkedom åt folken. Vilket säger att det här också är någonting som går ännu djupare än så. Idag så ser vi ju hur det råder motsättningar mellan folkgrupper. I vissa delar av världen är det oerhörda spänningar mellan olika folkslag. På andra håll kan det råda spänningar inom folkgrupper. Folk emellan. Men livets träd ger läkedom åt folken. De här spänningarna som vi kan se idag, konflikterna. Det ska läkas. Vi fortsätter vers 3, 4 och 5. Och ingen förbannelse ska finnas mer. Guds och lammets tron ska stå i staden och hans tjänare ska tjäna honom. De ska se hans ansikte och bära hans namn på sina pannor. Ingen natt ska finnas mer och de behöver inte lampors sken eller solens ljus. För Herren Gud ska lysa över dem och de ska regera som kungar i evigheters evighet. Ingen förbannelse ska finnas mer. Alltså de negativa krafter som finns i den här världen och som bryter ner, som motverkar, som sprider mörker, det ska brytas. Det ska inte finnas någon förbannelse mer. Vi läser om Guds och lammets tron. Det är ju en bild på hur Gud kommer styra. Ingen natt. Det är samma bild igen. Inget mörker. Och sen läser vi om hur Guds tjänare ska regera som kungar i evigheters evighet. Och jag tänker att när vi i världen idag som församling. Jag menar, ibland så kan det kännas som att vad förmår vi när omvärlden trycker på med sina värderingar? Vad förmår vi mot stora världshärskare som förtrycker och så vidare? Det kan ibland kännas som att Guds församling, vad förmår vi? Men en dag så är det Guds tjänare som ska regera. Den här världsordningen kommer förgå. De krafter som vi idag kan oroas över, de kommer inte bestå för alltid. Men Guds församling, den ska bestå för alltid. Jag tror vi gör så att vi kan bara ställa oss upp och hälsa på den som är precis i din närhet. Bara väldigt, väldigt kort. Så får ni röra på er. Så, varsågod och sätt er igen. Jag närmar mig slutet, men jag har några minuter kvar. Jag ser att det är några som är lite trötta, så jag tror det var bra att få röra på sig lite grann. Vi fortsätter i kapitel 22. Och det här blir det sista vi läser från kapitel 21 och 22. Vers 13-17. Jag är A och O, den första och den sista, begynnelsen och änden. Saliga är de som tvättar sina kläder så att de får rätt till livets träd och får komma in genom portarna till staden. Men utanför är hundarna och okkultisterna, de sexuellt omoraliska, mördarna, avgudadyrkarna och alla som älskar lögnen och ägnar sig åt den. Jag, Jesus, har sänt min ängel för att vittna om allt detta för er i församlingarna. Jag är Davids rotskott, ättlingen, den klara morgonstjärnan. Anden och brudet säger kom, och den som hör det ska säga kom, och den som törstar ska komma, och den som vill ska fritt få ta emot livets vatten. A och O, det var den första och den sista bokstaven i det grekiska alfabetet, alfa och omega. Åter den här bilden, hur det allt börjar och slutar med Gud. Begynnelsen och änden, den första och den sista. Och så står det, salig är den som tvättar sina kläder. Och det är ju en bild på frälsningen som vi äger i tron på Jesus Kristus.
Genom att ta emot Jesus i våra liv. Genom att sätta vår tro till honom och göra honom som vår Herre. Så tvättas vi rena från våra synder. Och den som har gjort det ska få rätt till livets träd. Få dricka fritt av livets vatten. Och få komma in i portarna i den här staden. Fantastiskt. Men återigen så läser vi också om att det är några som hamnar utanför. Och nu så tänker jag att jag bara ska säga några korta ord om det perspektivet också. Innan vi landar. Det vi talar om idag, det är ju ett oerhört hoppfullt budskap framför allt. Vi talar om evigt liv för var och en som tror på Jesus. I en värld utan mörker, utan ondska, utan sjukdom eller lidande eller något liksom negativt. Det är fantastiskt. Det är oerhört hoppfullt. Men det är också ett budskap med ett djupt allvar. För den evigheten gäller inte alla. Om vi ska ta Uppenbarelseboken och andra bibeltexter på allvar. Och då kan man ju fundera lite grann, hur blir då alternativet? Ja, det är inte helt lätt att tolka faktiskt. För det beskrivs väldigt olika. Bara i de här texterna vi har läst idag. Det beskrivs vid ett tillfälle som en brinnande sjö. Man ska få sin del i den brinnande sjön. Men sen beskrivs det som en tillvaro i den nya världen, men utanför den nya Jerusalem, utanför staden. Och de här bilderna är ju, de är inte helt enkla att få ihop. Och i sin tur kan man ju fundera ganska mycket kring vad betyder då den brinnande sjön? Vad betyder att vara utanför staden? Vad innebär det här? Men det som är gemensamt, som man ändå kan säga, det är att det är ju inte någonting positivt. Man går miste om det eviga liv som Gud har avsett oss för. Och det är det som är själva poängen med de här texterna. Man går miste om det eviga liv som Gud har tänkt att vi ska ha. Och jag tänker, vi ska inte fördjupa oss så mycket mer i de bitarna idag. Det är bara intressant att konstatera. Jag räknade efter här när jag förberedde. Bara i de här två kapitlerna, kapitel 21 och 22, så beskrivs det eviga livet med Gud i 32 verser. Alternativet omnämns i 3 verser och beskrivs i 2 utav dem. Så vi har 2 verser som spretar åt väldigt olika håll, som beskriver alternativet, att gå förlorad. 32 som beskriver det eviga livet. Och jag tänker att det är det vi ska uppehålla oss vid. Vi har ett löfte om evigt liv i en fullkomlig värld. Men det finns en risk att man förlorar det. Vad är det då som avgör var man hamnar? Om vi backar ett kapitel i Uppenbarelseboken i kapitel 15 så står det så här. Om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Det som var helt avgörande för var man hamnar i de här två alternativen, det var om man hade sitt namn i livets bok. Och hur får man sitt namn i livets bok blir ju då följdfrågan. Nu ska jag läsa 3 jättekända bibelsammanhang. Men de svarar ju på den frågan. Johannes 3:16. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Amen. Johannes 11:25-26. Jesus sa, jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Markus 16:16. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, alltså räddad. Men den som inte tror ska bli fördömd. Alltså det som är helt avgörande för var man hamnar, det är hur man ställer sig till Jesus. Det är tron på Jesus som är nyckeln. Vår frälsning bygger inte primärt på vår prestation.
Nej, det är något som vi får helt av Guds nåd. Och den tas emot genom att tro på Jesus. När man säger det så klart, då finns det en massa följdfrågor som man kan fundera över. Ja, men hur ska det gå för dem som aldrig har fått höra om Jesus? Ja. Och inte har chans att ta ställning till om man vill tro eller inte. En annan fråga är ju, ja, men hur mycket, alltså, det här med tro kan man ju gräva lite grann i. Och det, många av de här texterna talar ju faktiskt om hur människor lever sina liv. Inte om det vi kanske idag i Sverige förknippar med ordet tro primärt. Så hur mycket, vad är det för tro, alltså hur mycket tro behövs för att, alltså, den här typen av gränsdragningsfrågor känner jag att de lämnar jag till Gud. Det är inte vår sak att döma vem som hamnar var. Det är Guds sak. Och jag litar på att Gud vet vad han gör. Men en sak kan vi konstatera. Att om vi i det här livet bestämmer oss för att nu vill jag leva mitt liv med Jesus. Jag vill ta emot honom i mitt hjärta. Jag vill sätta min tro och mitt hopp till honom. Och jag vill leva mitt liv så gott jag förmår i trohet efter vad hans vilja. Då kan jag vara helt trygg med en sak. Då väntar mig evigheten som Gud har tänkt för oss. Amen. Herre Jesus, jag tackar dig för den här fantastiska evigheten som vi har fått studera idag. Och tack att vi får tro, vi får leva i hoppet att vi ska få vara med. Vi ska få vara med. Jag tackar dig Jesus Kristus för att det kommer en dag då det är slut på all död och ondska och mörker. Då du ska regera för alltid. Och tack att vi får tro att där ska vi vara med. Herre, jag ber också för den som kanske är här och som just nu brottas med den här frågan. Om man vill tro eller inte, tror jag eller inte. Jag ber att du ska möta den personen på ett särskilt sätt idag. Med din nåd, med din kärlek. Du ser också alla de som vi tänker på som inte lever i tro på dig. Hjälp oss Herre att på rätt sätt förmedla det glada budskapet Herre till dem. Jag vill be om det Gud. Och så vill jag be om avslutningen från gudstjänsten. Att du ska vara med oss, röra särskilt när vi om en stund går in i förbundsstunden. Särskilt röra vid den som behöver få ett möte med dig idag Herre. I Jesu namn. Amen.